7, Iréne Sandström och 8, Lisa Karkiainen. Där blev det ytterligare en disk på hinder nummer 2. Verkar vara en liten luring där på banan för många. Börja! Den ber att start nummer 2 och 3 håller sig för det. Den har sprungit rakt fram hos oss. Han har sprungit där. Du måste sluta stanna. Nu kan gå så fort bollen. Jag kan inte både prata och springa och andas och ha sig. Men att jag fick han ju runt. Jag fick det var bra. Jag fick han runt där uppe ganska snabbt. Jag tyckte att Charlie. Ja, det är skönt.